Välkommen till en ny vlogg. Just nu befinner oss i Monterey, Kalifornien. Och ja, jag glömde filma i Santa Cruz. Men vi var där typ 2 dagar. Så, ja, 2 dagar. Vi kom kväll, eftermiddag på en dag. Och åkte dagen efter sen. Så, och jag är nere vid stranden hela tiden, så jag hann inte filma någonting där. Men just nu, som sagt, jag är i Monterey. Ska på val, safari, val, whale watching, vad nu vi kallar det. Och ja, jag vet inte riktigt vad jag ser fram. Lite annat väder, om vi säger så. Igår hade vi typ, jag vet inte, 25-26 grader. Strålande sol. Idag är det inte 25-26 grader och strålande sol. Idag kommer det bli en garanterat mycket kallare. Så det blir skönt, uppfriskande. Ja, jag vet inte mer vad jag ska säga. Nej, förhoppningsvis så ser vi någonting. Så vi inte behöver sitta 3 timmar och inte och bara frysa. Så att den här kylan kan ge lite utdelning också. Så då är vi tillbaka i, ja, runt hotellet här. Och efter senaste klippen ni såg, efter alla valklipp och så, efter det gick jag in och satt mig inne och bara kämpade för mitt liv. För första gången i mitt liv så var jag faktiskt åksjuk, eller ja, vad säger man? Sjösjuk heter det. Jag blir inte redan, jag har aldrig blivit åksjuk, av att åka till exempel karuseller. Men jag frös med jävla tok och mådde illa. Och sen efter jag hade stannat så, ja, gick gott till land och så, så frös jag fortfarande som en tok. Och troligtvis så trodde jag fråga mamma lite, så trodde hon att det var typ så här att jag fick för mycket sol igår när vi solade hela dagen i Santa Cruz. Men ja.
fryser fortfarande lite, men Anton och jag var på ett uppdrag att hitta en laddare åt honom. Så då gjorde vi. Och vi fick impulsivt försöka hitta typ ett, vet du, Ica. För att Anton hade hittat en affär som han trodde skulle hitta något. Och när vi kollade in där så hade de typ så här antika vaser. Så då, ja, det hette typ någonting bla bla tech och computer. Så det lät ju väldigt lovande, men ja, det var inte så lovande. Det var verkligen inte lovande. Men nu ska vi tillbaka. Första energidrickan här i USA på en vecka nu. Och jag tror, alltså helt seriöst, det låter jättesjukt att säga, men jag har märkt att jag är sjukt, sjukt beroende av koffein. Mitt liv funkar inte annars. Tragiskt att säga, men nu ska vi tillbaka till hotellet. Anton ska till vårt rum igen och bara vänta in mamma upp igen. Se vad vi hittar på sen. För vi ska vara här idag, alltså vi sover kvar en natt till. Sen imorgon ska vi åka till Pasarobles, tror jag det. Inte Pasadobles, för det är en dans. Pasarobles. Jag vet inte vad vi ska göra. Det får vi se. Jag tror inte vi har någon plan för det heller. Det är bara någonting man ska se. Så mycket det här vi gör nu. Det är mycket man ska se i tiden. Som, ja, nej. I alla fall. Nu ska Anton in på hotellet, så ses vi senare. Så här, så Anton är kela vårt rum nu. Där plankton. Och när vi var, Anton köpte sin, ja, don't mind it here. It's a mess. I alla fall. När Anton var på, ja, CVS. Så, ja, behövde något att dricka. Jag köpte min Red Bull. Sen köpte jag någonting. Både Anton och jag köpte det. Som vi behöver få till Sverige. Sour Patch Kids. Fan, den godaste godisen som finns. Det var typ 3 år sedan jag käkade senast. 2 år sedan. Och ja, lika gott nu som innan. Men det är verkligen det godaste som finns. Men här är i alla fall rummet. Där borta är dörren in. Toalettos. När vi kom så visste inte om att ens dörren där fanns. För det var en jävla skjutdörr. Och ain't nobody got time för skjutdörrar. Men i alla fall, det var så det. Så ja, Anton och jag vill fortsätta. Bara ligga i sängen här, kolla på YouTube. Käka Sour Patch Kids och dricka cola. Just like Americans. Nej. Men det är väl så planen ser ut nu. Mamma och pappa, mamma och pappa. Mamma och Uffe har inte kommit tillbaka än. Igår var vi käka på ett ställe som heter Hula. Hulas? Heter det? Hulas. Och det var fan banging like a biscuit. Men det var starkt som fan. Men det är väl så. Jag vet, det var typ så här hawaiiansk. Hawaiiansk heter det. Är det hawaiiansk mat? Mat från Hawaii. I alla fall. Åskott. Det var han i receptionen där nere som tipsade det. Skitgod mat, men det var starkt som satan. Så, ja. Ingen aning vad jag ska äta kväll. Nej, nu ska jag fortsätta kolla YouTube. Så får vi se vad som händer. En sak också. När ni ser det här så är jag troligtvis redan hemma i Sverige. För att internet här, visserligen jag kan kolla på YouTube. Men jag har säkert på ett 20 minuters klipp. Så får jag typ reconnecta till internet 4 gånger. Så det går inte att ladda upp videos här. Så därför låg jag igår typ en timme och tänkte hur jag ska göra. Om jag ska försöka typ på varje hotell vi är på att ladda upp videos. Eller om jag ska vänta till jag kommer hem och göra en miniserie. Men det blir nog så att jag tar allt när jag kommer hem. Men då filmar jag bara, alltså, de flesta dagarna i alla fall. Och så klipper jag upp det här. Och sen är det bara skicka ut det på internetet när jag kommer hem. Så det är så det blir. Men när ni väl ser det här så är vi redan hemma. Så det har troligtvis blivit så. Men nu ska jag fortsätta kolla. Så see you later.